Välkomna till Absolicons presentation här på Småbolagsdagen. Och hur många av er har hört mig presentera Absolicon förut? Får se, hand upp. Ja, precis, en trogen skara. Och hur många är det som är aktieägare här inne? Får se. Ja, det ser också bra ut. Strålande. Alltså, vi känner ju att vi verkligen gör det här tillsammans med våra aktieägare. Och det är en väldigt styrka när man driver ett sånt här företag. Jag ska försöka korta ner den här klimatdelen som jag alltid brukar börja med. Men det är svårt, för det här är så otroligt viktigt. Här har vi Keeling-kurvan som Greta Thunberg kräver att ni ska känna till. Det är alltså koldioxidhalten i atmosfären uppmätt på Hawaii sedan 1953. Och när jag gjorde den här presentationen 2013, då var det 400 parts per million i atmosfären. Men eftersom vi hela tiden eldar mer fossila bränslen så ligger vi idag på 415. Och det här är helt oacceptabelt att ligga på de här nivåerna, det kommer ni få se. Om man vill veta vad det här innebär för klimatet så kan man titta hur klimatet var förut. Och då plockar man upp isbubblor ur de här borrkärnorna från Antarktis. Och då får man den här kurvan där det blå här är koldioxidhalten i atmosfären och det röda är jordens medeltemperatur. Och som ni ser har koldioxidhalten aldrig varit över 300 parts per million de sista 800 000 åren. Men idag är vi alltså här uppe. Och fortsätter vi elda koldioxid, släppa ut koldioxid i den takt vi gör idag så kommer vi 2050 att ligga här uppe. Och det här, det är skillnaden mellan en istid och dagens klimat. Och då frågar man ju sig vad det där är för klimat. Och den där punkten där uppe, den representerar den här klimatkatastrofen som vi inte får hamna i. Men där hamnar vi om vi fortsätter elda kol och olja och gas som vi gör idag. Och här ligger vi idag. Det var 400 innan, men nu är vi på 415. Så vi klättrar stadigt upp för den här. Jag brukar berätta om lite olika problem med det här. Men det som för mig känns värst just nu, det är korallreven. Jag vet inte om ni har sett, men 8 oktober så släppte FN en rapport där de sa att vid 1,5 grads temperaturökning då försvinner 70% av jordens korallrev. Och korallreven, de är yngelplats för 25% av jordens fiskarter och 500 miljarder människor är beroende på fiske i korallreven. Men om det blir 2 grader då försvinner korallreven helt och hållet. Så hela det här vi har vant oss vid, den här färgprakten och fiskarna som stimma. Vid 2 grader så klaras inte korallerna längre och då försvinner det. Och det är bara ytterligare tecken på vad oacceptabelt det är att fortsätta släppa ut koldioxid i den takt vi gör idag. Lyckligtvis har ju våra politiker tagit sig samman och 197 länder har skrivit under Parisöverenskommelsen som säger att vi ska hålla temperaturhöjningen well below 2 degrees centigrade while urging efforts to limit to 1.5 degrees. Och vad den sista FN-rapporten sa det var att vi måste faktiskt hamna på 1,5 grad. 2 grader är alldeles för mycket. Och för att uppnå det, då måste man göra det som står på andra sidan här, som också finns i Parisöverenskommelsen, att få noll i utsläpp av växthusgaser. Och det här är en stor tankevända för alla. Alltså vi ska inte minska koldioxidutsläppen. Det måste bli noll. Och hur mycket tid har vi på oss då? Ja, vi har släppt ut 1300 gigaton kol. Och vi kan släppa ut 1000 gigaton kol ytterligare i atmosfären innan vi kommer till 2 grader. Men vi har hittat så här mycket olja och gas och kol. Så allt det här vi har hittat, det måste stanna kvar nere i marken till varje pris. Och det kommer att bli väldigt svårt, för om man tar som Exxon, världens högst värderade börsbolag, de har den här oljan och de är så högt värderade för att alla räknar med att de ska elda upp den. Men allt det här måste stanna kvar i marken. Problemet är att jag gjorde den här presentationen också 2013. Så att vi släpper ut 40 gigaton kol varje år. Så på 5 år så har vi inte släppt ut 1300 gigaton utan 1500 gigaton. Och vi har inte längre 1000 gigaton kvar att släppa ut. Vi har bara 800 gigaton. Så den här utvecklingen går fort om vi inte kan vända på det. Johan Rockström, han har föreslagit något som man kallar för carbon law. Och det bygger på att man ska halvera koldioxidutsläppen var 10:e år. Vi måste börja med att sluta öka och ha bibehållna utsläpp.
Och sen måste vi minska från 40 gigaton till 20 gigaton 2030, till 10 gigaton 2040 och till 5 gigaton 2050. Sen måste vi hitta på nya metoder så att vi kan ta koldioxid ur atmosfären och stoppa tillbaka den i marken. Så att vi 2050 kan stoppa tillbaka 5 gigaton. Då får vi noll i utsläpp av växthusgaser här. Och då kan vi klara 1,5 grad. Men det här är ju en otrolig utmaning för världen. Och det här med halvera var 10:e år, det kan gälla alla. Det kan gälla er som individer. Om ni tittar, idag släpper ni ut kanske 12 ton koldioxid per person. Om 10 år ska ni släppa ut 6 ton. Om 20 år ska ni släppa ut 3 ton. Hur ska det gå till? Ja, köra bil går inte. Flyga till Thailand går inte. Men vi måste hitta metoder så att teknik och livsstilar följer med det här. Så att om ni lyssnar på något företag som håller på att prospektera olja, så ser deras marknadsandelar ut så här. Olja och kol och gas måste i princip upphöra och användas. Men energianvändningen på jorden, den kommer gå upp 40% ändå till 2050. Så vad är det som ska täcka det här spannet här emellan? Ja, det finns bara en energikälla som vi har obegränsat av här på jorden, och det är solenergi. Och det är faktiskt att varje kvadratmeter mark i Kenya, där vi håller på med teodlingarna, där faller det solinstrålning som motsvarar 1 fat av olja. 160 liter olja på varje kvadratmeter mark. Så kan vi bara ta rätt på solinstrålningen på ett effekt sätt, då har vi ett stort, när hela jorden är ett stort oljefält. Men vi har en annan utmaning också. Vi ska alltså minska vår koldioxidutsläpp i den här takten. Men samtidigt så ökar jordens befolkning. Idag är vi 7,4 miljarder människor. Och 1 miljard har ungefär som vi, med kylskåp och bil. Men 2050, då kommer det vara 10 miljarder människor på jorden. Och 4 miljarder medelklass. Så det kommer att konsumera 4 gånger så mycket kostymer, 4 gånger så mycket bilar, 4 gånger så mycket hus 2050 jämfört med idag. Och det måste vi alltså klara med noll i koldioxidutsläpp. Så alla nya fabriker som byggs nu, de måste man bygga på ett nytt sätt så att de inte får koldioxidutsläpp. Och det sker för fullt. Volvos nya fabriker i Kina till exempel, de är byggda för att ha noll i koldioxidutsläpp. Absolut kommer vi ha 2 stora inriktningar. Det ena är, hur ska industrin kunna få noll i koldioxidutsläpp? Som ni märker kör jag ännu lite fortare än vad jag brukar göra. Och här gör de här stora multinationella bra åtaganden nu. Unilever, som har 500 fabriker runt om i världen, de eldar 2000 tankbilar olja varje dag. De har lovat att de 2030 ska ha noll i koldioxidutsläpp. Samma med Carlsberg. Och våra 2 stora jättar, H&M och IKEA, de har båda sagt att bolaget totalt ska ha noll i koldioxidutsläpp 2030. Och IKEA har dessutom sagt att de ska sluta elda olja och kol i alla sina verksamheter till 2025. Så att det händer mycket på den här sidan med stora multinationella företag. Och lyssnade ni på radion igår, så fick ni höra att klädindustrin släpper ut mer växthusgaser än flygen. Och textilindustrin är någonting som vi jobbar ganska mycket med nu. Men det här påståendet är lite falskt faktiskt. För tittar vi på Sverige, så en genomsnittlig svensk släpper ut ungefär 20 gånger mer från flyg än från kläder. Men på ett globalt perspektiv så stämmer det. Hur kan det här gå till som att klädindustrin släpper ut så mycket växthusgaser? Ja, det vet vi, för vi har varit där. Vi har hälsat på det här Arvind till exempel, en tillverkare i Indien. De eldar 100 000 ton kol per år för att tillverka sina jeans. Så att ett par sånt här på jeans, då har det gått åt 2 kilo kol för att producera byxorna. Och det gäller alla de konsumtionsvaror som vi använder. Vi tror kanske inte att det krävs särskilt mycket energi för att göra en sån här duk eller färgen på en bil eller någonting. Men överallt i industrin eldas olja och kol och gas för att producera de konsumtionsvaror som vi använder. Men vi förstår det inte. Vi förstår det först när vi ser här 100 000 ton kol per år. Så till den här fabriken så har vi gjort en plan. Det här är deras nuvarande kolförbränning. I steg 1 så skulle de installera 100 000 kvadratmeter solfångare. I steg 2 300 000 och i steg 3 700 000 kvadratmeter. Och på så sätt skulle man under en 15-årsperiod kunna få noll i koldioxidutsläpp från den här jeansfabriken. Här ligger jeansfabriken. Och så här skulle solfångarfälten då läggas ut i de här 3 stegen. Så här roligt får vi ha på dagarna.
Vi blir kontaktade eller tar kontakt med så här stora industrier och vi berättar för dem hur de kan få noll i koldioxidutsläpp. Sen finns det en liten catch i det här, och det är att för att det här ska bli lönsamt så måste man ha en lokal produktionslina av våra solfångare. T-industrin har jag berättat om förut. Här kan vi ersätta eukalyptusplantage med solfångare. 1 ton te kräver 5 ton ved. Men har man solfångare kan 1 hektar solfångare ersätta 100 hektar eukalyptusplantage. Så tänk på det när ni dricker te, att för varje tepåse som ni doppar har eldats upp en pinne. Det andra håller vi på med fjärrvärmen. Det har ju blivit en ganska stor grej i Danmark att man bygger såna här fjärrvärmefält med solvärme. Och vi ser hur framtidens uppvärmning av städer skulle ske med solvärme och el. Och på så sätt kunna ge noll i koldioxidutsläpp. Nere i kontinenten så körs de flesta fjärrvärmenäten på kol. Men de här stora kolpannorna, de är gamla. Och när de ska ersättas, då tror vi det ska ersättas med det här. Kan ni läsa om i magasinet. Så, vi har gjort vår solfångare T160. Och när vi testade den så fick vi världens högsta uppmätta optiska verkningsgrad. Men vi har också byggt den på ett sätt att den klarar väldigt höga påfrestningar. Och det innebär att vi är den enda koncentrerande solföljande solfångaren i världen som har klarat den här Solar Key Mark-certifieringen. Så vi behöver inte skämmas för att säga att vi har världens bästa koncentrerande solfångare. Men det är inte solfångarna vi säljer, utan det är de här produktionslinjerna som gör en solfångare var 6:e minut. Och vi har levererat en solfångare fabrik till Kina. Här är bilder från den leveransen. Och här är produktionslinan klar i Kina. Så det är Absolicon i ett nötskal nu. Och nu tänker jag ska köra den här lilla filmen som vi har om Absolicon. Och om ljudet funkar. Och sen ska jag berätta vad vi har på gång. Så. Absolicon har utvecklat världens bästa solfångare som koncentrerar ljuset. Under många år har vi installerat stora fält som levererar värme och ånga till fjärrvärme och industrier. Nu tar vi nästa steg. Absolicon introducerar en komplett produktionslina till intressenter över hela världen. Varje fabrik är utrustad med 6-axliga robotar och har kapacitet att tillverka en solfångare var 6:e minut. Absolicons solfångare är utvecklad för att vara billig att massproducera. Produktionsprocessen utgår från råmaterial i form av plåt, reflektor, glas och rör. Tillverkningen sker med hög precision i flexibla monteringsvagnar. Hela produktionslinan kontrolleras med ett styrsystem från Siemens. Den silverbelagda reflektorplåten levereras till produktionslinan på rullar. Materialet som utvecklats av Absolicon har den högsta reflektans som uppmätts inom solindustrin. Reflektorplåten formas och klipps innan den kröks till sin exakta form. Med stor precision koncentreras solinstrålningen mot receivern i mitten. Absolicons solfångare har en rekordhög verkningsgrad och kan producera solvärme och ånga upp till 160 grader. Solfångaren sammanfogas med samma typ av tvåkomponentslim som används inom bilindustrin. Processen kontrolleras med Siemens operatörsenheter vid varje station. Robotcellen är byggd med komponenter från ABB som ger en optimal driftsäkerhet. Absolicons mottagarrör, receivern, är absolut svart för att absorbera allt infallande solljus och behandlad för att inte släppa ifrån sig någon värmestrålning. Hela solfångaren täcks av ett självrengörande glas som klarar upp till ett halvt ton i belastning. Absolicons design är unik och ger solfångaren minimalt underhåll. Allt glas hanteras med lyfthjälpmedel. Glaset positioneras exakt och limmas. Monteringsvagnarna transporteras enkelt genom produktionslinan. Sista stationen är en ugn där limmet härdas för att få maximal styrka. Den färdiga solfångaren lyfts upp på en specialbyggd transportvagn för leverans till kunden. Varje transportvagn rymmer 8 solfångare och passar i en 20-fots container eller på ett lastbilsflak.
Genom ett globalt nätverk av solfångarfabriker kan Absolicon reducera kostnaderna för komponenter, installation och service för solvärme. Tillsammans kan vi snabbt konkurrera ut fossila bränslen med förnyelsebar energi. Så det är vad vi står idag. Och sen har vi vår materialsatsning där vi tog in pengar i fjol och där vi har gjort ett arbete nu med både glasreflektor och mottagarrör. Och det står lite mer skrivet i magasinet också, men det har gått oväntat bra. Vi har alla de här tre materialen, kan vi säga att vi har kandidater för, som kan bli material som Absolicon äger och som är bäst i världen för den här tillämpningen. Och som garanterar att vi får sälja utrustningen till våra egna produktionslinjer. Sen har vi det som är lite nytt för i år. Dels så har vi sålt en sån här industriell indunstare från vårt företag Solar Plus som vi äger till hälften. Och det här är ett litet extra ben i Absolicon där vi kan sälja en komplett soldriven processutrustning till industri. Och en typisk sån tillämpning är att man har någon slags avloppsvatten som man normalt släpper ut eller transporterar iväg i en tankbil. Men med den här indunstaren kan med solens värme koka ner det här till ett pulver och återvinna det på så sätt. Så det här är en jättespännande gren av Absolicon som vi inte brukar prata så mycket om, men som vi tror har otroligt hög potential. Sen har vi skrivit två väldigt spännande överenskommelser. Det ena är med Uniper, där vi gör en förstudie kan man säga för ett samarbete. Uniper är en avknoppning från E.ON som har vattenkraft och kärnkraft och kolkraft. Och de funderar nu på om Absolicon skulle kunna vara någonting i deras verksamhet. Vi har också börjat samarbeta med Sweco som är ett konsultbolag med 16 000 anställda. Och där är det två tillämpningar. Dels är det T-industrin i Rwanda där de har ett konsultuppdrag. Och dels är det fjärrvärme i Östeuropa, vilket är en helt gigantisk marknad där man kan komma in där. Så man kan säga att på Absolicon de sista 6 månaderna så har det varit otroligt blås på försäljning och marknadsföring. Precis som vi utlovade för ett år sedan. Och vi har skrivit avtal i 14 länder med aktörer av olika slag. Några ser ni här, har vi Kenya och Indien som vi har pressmeddelat. Men som ni ser så finns det många andra samarbeten också på lite olika nivåer. Och vi har en situation nu där vi i Kenya och Indien så har vi processer med ett sånt här memory of understanding. Vi har partners på många ställen, men bland annat i Sydafrika som arbetar med industrier för att få ihop 100 000 kvadratmeter solfångare i kunder och sen köpa en produktionslina. Och sammantaget har vi flera processer som med god sannolikhet kommer att leda till försäljning av produktionslinor. Och en sån här produktionslina idag, den kostar 40 miljoner. Så att en enda produktionslina såld för Absolicon så är vi liksom i hamn med det vi ska uträtta. Och vår plan är att sälja hundratals såna här produktionslinor. Men vad som har hänt också nu när vi har alla de här länderna som vi förhandlar med, det är att vi är nu efter att ha organiserat om och sagt upp några personer på Absolicon så är vi 16 personer anställda. Och det innebär att all den här säljkapaciteten som vi har, den tas upp av de här pågående processerna. Så att vi har fått temporärt bromsa upp marknadsföring och uppsökande verksamhet för att ta in nya. Och vi har också svårt att hinna med de förfrågningar som kommer. Samtidigt med det så har vi två väldigt spännande marknadsföringsaktiviteter. Dels små animerade filmer och dels ett verktyg där man, den som har en fabrik själv lätt kan räkna ut hur mycket solfångare de behöver för att göra sin ånga. Så vi satt i styrelsen här under våren och funderade på okej, ska vi banta lite och hålla ut tills vi har sålt de här produktionslinorna? Eller ska vi gå till aktieägarna och höra om vi ska göra en försäljningssatsning? Och resultatet av det blev att det är klart att vi inte ska nöja oss med 14 länder utan vi ska öppna fler marknader. Det gäller att smida nu medan järnet är varmt. Intresset för det vi håller på med är jättestort. Och därför så har vi idag pressmeddelat om en företrädesemission där 12 gamla aktier ger en ny för 80 kronor. Och sammanlagt så skulle vi ta in 9,2 miljoner. Så jämfört med bolagsvärdet är det en
ganska liten emission. Och det här är ju alltid en frågeställning hur man ska göra i det här. Men vi känner det att det är katten våran skyldighet att blåsa på med det här när man ser de saker vi ser runt i världen och de potential som vi har i våra produkter. Jag och Per-Ola Nordlander, vi har tillsammans garanterat emissionen till 100%. Så vi är säkra på det här, att de här pengarna kommer att öka bolagsvärdet. Och det vi ska göra är att vi ska rekrytera fler säljare och fler konsulter med uppgift att öppna de här andra marknaderna. Och de metoder vi redan har ska vi kunna blåsa på med och fortsätta ta in den typ av förfrågningar som vi gjorde för 4-5 månader sedan. Sen har vi de här små kortfilmerna och det här verktyget Field Simulator som vi ska rulla ut. Så det här blir ett sätt för oss att rekrytera ytterligare 4 personer som gör att vi kan blåsa på samma sätt som vi gjorde innan vi var helt nedlastade med de här processerna som vi nu tror ska leda till produktionslinjer. Och man kan väl också säga att en sak som har spelat in i det här beslutet också, det är att 1,5 miljoner barn protesterar mot att de vuxna inte tar klimathotet på allvar och gör som de säger. Och då känns det som att då försöker vi blåsa på det vi kan. Så, tack. Ja, men tack för det, Johan. Välkommen över. Det är inte färdigt riktigt än. Stor nyhet idag med andra ord. Mm. Jag tryckte ut den här precis innan jag gick in hit. Ja, men då kör vi en klassisk sportfråga. Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Kom närmare här så att du står i ljuset också. Mm. På förra Solicon-magasinet hade vi som omslag vi har lyckats. Och vi går liksom fortfarande i det ruset. Liksom världens bästa solfångare och den här produktionslinan vi har levererat till Kina. Nu har vi även byggt en produktionslina i Härnösand och vi hade en bejublad invigning för en vecka sedan av den. Så att, det går i medvind. Och den här produktionslinan, vad är betydelsen av den? Ja, att vi har den här produktionslinan i Härnösand, det är den vi säljer. Så att nu kan man komma till Härnösand och se precis vad det är man får för de här 40 miljonerna. Och det är väldigt viktigt. Och hur långväga kommer studiebesöken ifrån till Härnösand? Ja, det är ju precis hela världen. Kina är ju ett tydligt fokus för oss. Mm. Och vi har kommit på det att när vi hittar intressenter som vi vill prata med, istället för att åka till någon universitetsdoktor i Indien, då betalar vi deras flygbiljett och så kommer de till oss. För vi hinner inte resa. Och det är bättre att de kommer till hit, för här har vi ju våra fält och fabriken och allting. Mm-hmm. Men en annan fråga, hur ser det ut i orderboken just nu? Kan du berätta det? Ja, alltså vi har ju en liten verksamhet som ger ungefär 1,5 miljon per år på små legojobb och ytterligare 1,5 miljon på konsultjobb. Men vår orderbok, den ska egentligen bara innehålla produktionslinjer av 40 miljoner. Och någon sån har vi ju inte i orderboken nu. Men det är det vi jobbar på. Och om vi bara stannar av där vi var nu, då tror vi att det kommer ramla in några produktionslinjer. Men vi vill istället blåsa på och öppna ännu fler länder. Så att det är en ganska lång ledtid. En sån här partner som vill köpa en produktionslina, den vill först förankra att den kan sälja solfångarna lokalt. Och det är en liten process. Men hur hjälper ni dem över den tröskeln? För det låter ju som en utmaning. Ja, vi har förvånansvärt hög kompetens inom solvärme på Absolicon. Det är ganska svårt att integrera solvärme i de här industrierna för någon som inte har varit i den här branschen förut. Men vi har bland annat gjort en pilotinstallation på Colgate i Grekland och vi vet hur den där slipsken ska dras. Och sen kommer vi nu med det här marknadsföringspaketet med den här Field Simulator, de här små filmerna. Så om ni förresten, om ni kommer till sal E 14:00 så ska jag visa de här sakerna som är lite mer handpåläggning. Så ska vi köra den här Field Simulator och även visa de här små filmerna. Kommer en cliffhanger här helt enkelt. E 14:00. Ja, men du... ja, jag tänker så här. Jag vill öppna för publikfrågor. Nu har vi en alldeles färsk nyhet här. Vad vill ni fråga? Här har vi... Jag repeterar frågorna innan du får svara. Ja. När blir oljan för dyr att ta upp och när börjar du konkurrera ut oljeanvändningen? Ja, tyvärr är det så att tittar man på internationella energimyndighetens kurvor, då har de en kurva som är business as usual. Och där ökar det liksom fortfarande.
Och sen har de här olika scenarierna. Hur blir det om vi ska klara klimatet? Och då blir de här kurvorna som är nu. Och mänskligheten har ändå inte fortfarande bestämt sig för att rädda klimatet. Så att den frågan ligger fortfarande, skulle jag säga, i huvudsak på politikernas bord. Men när konkurrerar vi ut oljan? Det är en bra fråga. Och man kan säga, fram till för 2 år sedan, då tittade vi det mest på marknaderna i Västeuropa. Och där är naturgasen väldigt billig. Men nu när vi hamnar i Kenya och i Sydafrika, då betalar de 10 kronor litern för oljan. Och då blir det 2-3 års återbetalningstid på en Absolicon-anläggning med en lokal produktionslina. Och då har vi, de här länderna är mycket jobbigare att vara i. Men å andra sidan så kan vi faktiskt där ganska snabbt konkurrera ut fossila bränslen. Mm. Ja, en till fråga. Börsen, kursen är usel, säger hon. Från över 300 kronor till 100 idag. Under, varför det? Ja, jag tror att vi är ofta lite främmande till börskursen. Vi tycker inte börskursen riktigt motsvaras av det vi gör i bolaget. Vi jobbar ju på varje vecka, varje dag. Och sen så ändras kursen på lite olika sätt. Och jag tror att den där boosten som varit upp till 300 kronor, det hade koppling till den här första produktionslinan som försålde till Kina. Och att det var faktiskt några som försökte driva den här kursen. Det var inte riktigt naturligt. Och jag tror att det här börsvärdet som vi har nu kring 150 miljoner, det tycker jag känns som en vettig värdering fram till att vi säljer en produktionslina. Vi har ju fortfarande att bevisa det. Och nu pratar du om hundratals produktionslinor. När skulle man kunna vara där då i best case? Ja, det går snabbt och lätt för oss och leverera produktionslinor. Så vi kan utan problem göra 10-tal produktionslinor per år, precis som det ser ut nu. Och ska vi lyckas med konkurrerat oljan, då behövs det 100-tals produktionslinor. Det behövs en produktionslina i Umeå för att ersätta fjärrvärmen som man får från sopförbränning där. Så att varje liksom lite större region i världen behöver 100,000-tals kvadratmeter solfångare om man ska sluta elda olja och gas. Och men hur mycket intresse får du in och hur mycket uppsökande verksamhet från er sida? Ja, när vi körde den här ganska intensiva kampanjen under hösten, då hade vi liksom 5% av de som vi kontaktade var seriöst intresserade av solfångare eller produktionslinor. Och det kunde vi hålla på med några månader tills liksom vi var fullastade med case. Så att intresset för det här, alla företag som tänker lite grann på miljön, de funderar på hur ska vi kunna sluta elda olja och gas. Mm. Och när vi kommer med en lösning så är det väldigt intressant. Men ringer de till dig? Ringer det till dig också? Inte bara att ni ringer ut. Det vi gjorde, den här kampanjen vi gjorde, den körde vi på LinkedIn. Mm. Och då var det de som kontaktade oss. Mm. Mm. Men nu för tiden ringer ju ingen alla mig. Mm. Mm. Nu ska vi alldeles strax sluta. Är det någon som har en superkort fråga? Ja. Vad är risken att någon kopierar den här produkten om vi säljer den till Kina? Om vi sålde solfångare skulle jag känna att det var en riktig risk att någon gjorde en kopia på solfångare. Men vi säljer ju produktionslinor för solfångarna. Och det är svårt att ta ikapp det försprång som vi har där. Så att om man nu var en kines och såg att wow, jag kan sälja 100,000 kvadratmeter av de här solfångarna. Det smartaste han kunde göra då, det var att komma till Absolicon och köpa en produktionslina. För då är han på gång på sex månader. Han har en solfångare som har Solar Keymark-certifiering och världens högsta verkningsgrad. Om han ska börja knövla ihop någon själv så tar det som det har tagit för oss flera år innan han har fått ihop en solfångare. Men då håller vi tummen att han ringer till dig helt enkelt. Och ni får ta fler frågor utanför dörren här och i pausen. Och klockan 14:00. Ja, och så säger vi tack så mycket så länge.